Hon har gjort massa, hon har dansat mycket, hon har gjort filmer, hon har gjort bra låtar och alla grejer, eller finns alltid någonting som är väldigt bra. Hon är ju en av de största artisterna som finns. Tuff liten tjej i sexy förpackning skulle jag säga, och med låtar som har go i sig. Ja, multiartisten Madonna har gjort det mesta under sin snart 30-åriga karriär. Och det finns få som inte har åtminstone ett Madonna-moment att se tillbaka på. Ja, min granne brukade ta den kassetten, brukade sno den från henne, inte för att lyssna på den, men så här, för att smygkolla på omslaget. Vi tyckte att hon var så, nu var 10 år liksom, men jag tyckte att hon, det var så här, det var så vulgärt och så hemskt, att vi kunde inte kolla på det mer än så här, 3 sekunder innan vi var tvungna att titta bort liksom. Det var så här, vi ville titta på det, så vi vågade liksom inte, det var för farligt så. Jag tycker att Madonna är himla cool tant, om man får säga så. För att vara 50-51 så tycker jag att hon är riktigt stark och har hållit sig kvar himla länge och bra. Och det var så här första låten, så menar hon var störtfarlig och stencool liksom. Så hon var ju stenhård tjej, jag har inte sett något liknande tror jag. Så det var faktiskt den första låten och första singeln som jag köpte med henne liksom, som är andra singeln som jag köpte någonsin. På 80- och 90-talet så var hon liksom så, hon var så banbrytande med så här stilar, man visste aldrig riktigt vad, hon, liksom vad man hade en, men också musikaliskt så här. Och det kändes som att hon vilket jag inte riktigt tycker att hon har nu kanske, men hon verkligen så här pushade gränser liksom. Jag tycker att hon gör jättebra grejer och hon är så föränderlig. Det visar att man kan förändras, man kan göra saker, nya saker hela tiden, och det tycker jag om. Alla känner till Madonna. Till och med de som inte brukar lyssna på hennes musik har en åsikt om superstjärnan. Ja, jag har aldrig sett henne, men jag tycker hon är väldigt duktig och mycket omtalad. Men jag har aldrig riktigt fastnat för hennes musik sådär. Men jag tycker det är fruktansvärt imponerande, alltså, att hålla på som så många andra och i den åldern som hon gör. Det är modern, det är entraînant, det är bra att dansa på Madonna.